Välkomna till midsommarfirandet på Djurö. Det är fredag den 23 juni år 2006. Och här sitter jag med Inger här. Hej! Marie. Och idag blåser det ganska mycket som man kan se här. Ja, det blåser kuling. Och sen har vi Göran som står framför och pratar med någon granne eller bekant. Vi har ett svep. Det är ganska mycket folk, väldigt mycket barn också som springer omkring och leker. Här har vi ett sådant. Där borta håller de på att klä midsommarstången. Och lite längre bort klär de midsommarstången. Om de lyckas resa den på grund av blåsen. Sen har vi folk som strömmar till här. Och hästar då. Jag filmar. Nu är det dags att resa stången. Lekledaren går ut med sitt budskap. Hej hej, jag har fel hand här. Vi befinner oss alltså på midsommarfirandet på Värmdö. Och det är fredag den 23 juni år 2006. Nu ska vi se om vi klarar att resa midsommarstången. Det verkar gå bra det här. Halvvägs uppe. Mm.
Ja, det här gick ju ganska bra. Trots att det blåser så här mycket. Det måste vara ett hundratal personer här just nu. Och så har vi ponnyridning för småbarnen. En fiffig idé. Ja, nu verkar midsommarstången sitta ordentligt så att den blåser ner. Nu börjar jag ta i verkligen och så stoppar vi här. Inspelning midsommarfirande på Värmdö. År 2006, 23 juli. Det är en fredag. Och så fortsätter vi sen. Tack så länge.